jävla fina regnvädret. Wang, till Wang Walk, och det wangnar ju ute så att det är stor härliga till gör det. Fick light. Rör på tungan. Ja, det är snyggt. Ja, det är, vi sitter och hänger under partytältet. Det är bra. Och det är helt fantastiskt fruktansvärt dåligt väder faktiskt. Ska vi ta livet då? Vi kör så här en massmord. Ja, nej.